ser ut att hela påskvinnet tror stänger om kommer sen när vi ägas. Hoppas det blir något, men det blir. Det är 39 minuter på att bli. Nu är det brandsteg. Här är det här bort. Så mycket människor ute idag. Ja, vi står här i Alaska. Ja. Vad är det där för någonting? Stor balkong, jag ser ni. Vad konstigt. Skumt. Stor balkong mitt i. Konstigt där. Ska gå dit och dra. Så mycket att säga i natt. Ja, jag fyller 20 om några dagar i alla fall. Och det är... De är snart slut på videopinnen. Hej då, nu tar jag slut på filmen.